Då kör vi. Idag har vi ett konkret förslag. Får jag berätta vad vi ska göra kanske? Idag ska vi testa läsk. Och då inte vilken läsk som helst, utan vi har 10 olika sorter och alla kostar högst 10 kronor. Så nej, vi ska inte dricka snaps eller glögg eller något sånt, utan vi ska testa. Det var väldigt små glas vi fick, men det kanske går ändå. Då ska vi testa och så rankar vi dem från 1 till 5. Då börjar vi med den första. Green tea with honey and peach. Tydligen någon så här kall te. Vad heter det? Iste. Poppar vi upp den här. Ja, lät som man skulle i alla fall. Så försöker vi träffa de här små glasen. Ja, det hade jag gjort förr. Sådana där grejer får ju bli min med fördel sen snabbspola när jag häller upp i varje glas. För det är ju fan 20 minuter bara. Och så testar vi. Salut. Ja, man kan ju ta hela slurpen. Varför? Jag ska ju smaka. Ja. Jag kokar en slurpe. Nej. 2. Ett. Det smakar kallt te. Ett sån. Ja, 2 säger jag då. När man är riktigt varm. En vacker då. Nej. Vi ställer den här. Tänk om den ramlar ner. Det är skitsamma. Då tar vi nästa. Och går vi över till lite så här fruntimmersdricka. Loka. Jordgubbe och granatäpple. Oj. Det är där. Så att jag är otroligt pricksäker. Den var genomskinlig. Det är kanske all loka. Ja. Är den där? Nej, inte Loka Crush. Och det här är ju sånt vi inte har testat. Så det, annars hade det varit rätt så tråkigt kanske. Okej, okay. Skål. Skål. Ja. Smaka vatten som all annan Loka. Kommer jag inte få något betalt samarbete med dem, men all Loka smakar vatten. Nej, den här är god. Den här ser jag 8 på. Jag är 1. 1, alltså det är vatten. Jag är 10. En 3 eller 10? 10. 10. Ja. Ja. Då tar vi nästa. Nu kör vi en så här. Det finns ju på typ alla butiker. Men vi har aldrig testat den. Den var hårdöppnad. Ser du upp? Oj, vilken fin färg. Så grant. Se. Ja, du ser. En skalbagge i också. Varsågod. Salut. Ja. Vi behöver ju inte sitta och skåla varje gång. Smaka vanlig läsk. Ja, vanlig läsk. Smakar ju exotisk. Typ som Fantan. Ungefär så. Mm. Fast billig. Jag har nej, men den får väl en 6. Nej, en 7 får den av mig. Faktiskt. En 20. Jag fick en 10 av mig. En 10? Ja. Mm. Singo, jordgubb. Sockerfri. Mm. Yeah. Jag har väldigt mycket läsk. Mm. Gud, vi kommer bubbla i magen efter det här. Ja, det, nu är det ju inte jättemycket, så jag tror inte vi kommer att nu kör vi. Mm. Det smakar typ inget. Nej, den var inte god. Jag har en 8. Ja, 2. Ja, jag håller med. 2. 8! 8, säger mig. Du får ju tycka det. Mm. Alla tycker olika. Sen testar vi den här. Angry Birds. Och jag vet, jag har testat, men det är inte de andra. Inte mamma. Vad är det för smak? Va? Vad är det för smak? Jaha.
Det var också något. Pear. Sparkling soda. Det är ju päron. Det vet jag. Ja, jo. Och jag, ja, jag har macka och en macka. Ja, den här... Den är god. Mm. Jag skulle säga 8 på den. Jag skulle också ge 8 på den. 1 på. Jag ger en 8. En 8 där med. Ta en. Nu kommer en katt här. Original green tea with honey. Vi ser om den här smakar något annat än te. Ja, antagligen inte, men... Ja. Fan, jag skulle kunna jobba på en bar. Om man hällde upp så här. På en bar, vill säga. Min bror känns lite som den där gubben i Hälsoresan. Som bara går runt och tittar på vad andra gör och skakar på huvudet. Nej, kallt te. Det här var ännu värre. Det är kallt te. En etta. Det är väldigt... En etta, en etta. Man kan lika gärna koka te, vänta tills det blir kallt och sen dricka. Ja, det kan öppna en annan nu. En annan vill låna nu. Ja, för den här var... Nej, då var det du som sa. Den ser rolig ut. Ja, rolig såg den ut, men det var inte god. Angry Birds. Raspberry sparkling soda. Den har vi inte testat. Nej. Nej, inte ens du och jag. Du ser, det ryker så fint om en också. Om det gör ju... Det har ju min helhetsintryck. Ja, ja. Ja, underbart. Glasen gjorde i Finland. Ja. Mm-mm. Inte lika gott som den andra. Nej, men det är ju sjua. En sjua. Sexa. Mamma, vad Angry Bird. De levererar. Sen tar vi den här. Apelsin. Ta fivet att den smakar apelsin. Lagrad sen 1883. Danmark kommer den nu. Danmark. På fej. Ja, smakar apelsinläsk. En vanlig läsk, apelsinläsk. Den har någon bäsk eftersmak. Ja. Fotogen. ja. Det är nog ingen riktig apelsin, skulle jag inte tro. Men ja. Vad säger vi om den? En femma. Ja, sexa kanske. Ja. Jag har lockat. Nu kommer den här då. Angry Birds. Piggy. Watermelon. Sparkling soda. Sweetened with fruits. Men där har vi maka. Men... Inget socker i, uppenbarligen. Bara av sockerartest var det dock. Ja. Det är därför vi tar så små glas. Så vi inte får sockersjuka eller något sånt. Salut. Den är god. Den är god. Fast favoriten är nog ändå päron. Fast den är god. 8. 9 till och med. 9. 7. Jag har en gruva. Ja. En gruva. Och så tar vi den sista. Den får dessvärre inte mys smaka. För vi hittar inte 10 olika sorters läsk för 10 kronor i Söderköping. Så det här är ju en energidricka. Som vi får titta på. Eller så får du välja en annan drickare att dricka igen. Ja, det kan hon göra. Be om läsken helst då kanske. Vilken vill du ha? Jag vill ha... Står det vad den är gjord då? Jag vill bli gicka. Den? Nej. Den? Ja. Ja. Då får du en sån igen då. Det var hennes favorit till. Det är den här. Oj. Det var inte min. Smoothie shoes. På
with tropical flavor. Pro brains. Okej. Okay. Då kör vi. Ja, kall. Så är den god. En åtta. Ja, vi kan vara enade där. Ja. Tror jag. Se så kul vi har när vi spelar en YouTube-episode. Ja. vad gör vi nu då? Som kaninen säger i Robin Hood. Det sitter en katt och snirrar på den bort. Jag tänker att det är surt. Ja. Vilken var den godaste då? Jag tycker att den var jordgubben. Den? Ja. Okej, okay. Den var mys favorit. Ja. Ja, men Angry Bird päron då. Och det var din favorit? Mm. Ja, det var nog också min favorit skulle jag säga. Ja, det var de godaste. Och se så mycket läsk vi fick. För 10 kronor styck. I en vanlig matvarubutik. Eller två. Det var på Dollar Store och Willys. Ja, tack för den här gången. Och glöm inte mina vänner. Gå in, kommentera och såklart prenumerera. Så kan ni kommentera vad ni vill att vi ska göra nästa episod. Det är alltid lika kul. Det var ju ni som bestämde det här. Så är det. Varför tittar jag ditåt för? Står det kamera där? Det vet jag inte. Men ja, tack för oss. Och ha det gött. Ja, tack och ha det gott. Har du druckit upp hela den eller? Ska du tacka också eller? Ja, tack, tack. Eller vad ska jag säga? Ni har ju redan gjort ett avslut. Ja, jag vet inte.